Henrik, vi har fått in en fråga här. Spelar färgen lika stor roll vid pelagiskt fiske som vid grunt fiske? Eller spelar den någon roll överhuvudtaget? Vad säger du? Om färg spelar roll överhuvudtaget? Det beror ju på hur gäddan ser färg. Men om vi utgår ifrån att den ser färg som vi gör. Pelagisk fisk, alltså den som jagar över stora djup och tittar uppåt, jagar uppåt mot den ljusa himlen. Den kan ju inte se färg direkt i motljus. Det blir ju mer kontrast den går på. En siluett av någonting. Grunt vatten, som du sa, ja. Om sikten är hyfsat bra så är det ju på grunt vatten du har mest att betet faktiskt ser ut som det gör ovanför vattnet. För du behöver inte komma ner alls långt. Börjar ju redan efter en meter så faller vissa frekvenser av ljuset bort. Och längre ner så finns det ju nästan ingenting kvar. För färg är ju ljus. Så utan ljus finns det ju ingen färg. Så på grunt vatten, ja, då skulle fisken, om de kan uppfatta alla färger som vi, ser dem ungefär likadant som vi gör ovanför vattnet. Henrik Olsson heter jag. Jag jobbar som fiskevårdare, biolog på Sportfiskarna. Vill ni ha fler gäddtips så ska ni spana in den här spellistan.